Han är nedanför berget ju. Ja, jag är död. Åh nej, jag kan inte hjälpa, jag är 2 HP. Där fick han, som var bakom mig. På 24. Är det någon YouTube-kanal eller är det bara något ord som du tänker på? Mm, det är typ en sak man kan se i spelet just nu. Salty Springs. Nej. Som börjar på det, då kan det inte vara så svårt att titta. Om man ser det i spelet. En är knockad. Det börjar på det och slutar på i. Nere vid Factories. Düsseldorf. D och I. Är det risk på gång här någonstans eller? Nej, jo. Baksidan detta huset. Oj, ge mot mig. Han är under dig på något konstigt eller? Han är under mig, ja. Nej, jag är lite bakom. Så jag knockar. Härligt. Jag började få lite problem där. Ja. Jag såg att du byggde upp i panik. Är de Rocket Rider här framme? Okej. Northeast. Uppe från basen till höger. Ja, de är utan sommarliga. Och vänster. Jag tror han har Rocket, vad heter det? Guided Missa. Oh my god. Jag måste prova den. Alltså om det finns 2 vill jag ju också. Alltså vilken bas skjuter du på för det folk i båda? Ja, det är en bra fråga. Den till vänster är ingen kvar i, tror jag inte. Men de byggde den nyss. Det har spökat labor. Och så är vi så jäkla långt utanför ringen. Ja, vi springer utanför också. Åh, det där guiden. Skjut den. Men du, de var duktigt bra på att skjuta de där killarna. En knockad. Jag pushar dem. Bra! Jag är på dem. Jag ser det. Nej. Den är taggad. Aktiv för den killen som lever. Nej! Döda inte mig. Jag är kastig. Oh my god, kastig. Du är... Nej! Yes! Hjälp mig snälla. Jag kommer fixa en död till dig. Nej! Jag springer och hjälper Jumbo. Jag gör det. Jag blir ledsen. Jag är på livet nu. Nu går jag ner i floden här. Vi måste skynda oss en minut innan... Åh, just det! Spring. Men vänta! 10. Det är lugnt, Jumbo. Här ligger lite grejer med. Alltså... Okej, ni som har tagit så mycket loot, vem har AR-ammunition? Jag. Varsågod. Hoppa. Ja, det var en kille ute. Aj. De hade ju lagt det. Nej, det är det bara. Det är en till. Ja. Hjälp mig. Du kommer ju skippa i mig. Nu går jag. Jumbo, jag har lite svårt. Vad sjukt. Ja, det där var sjukt. Jag tog typ ingen skada. Vänta. Fan, kan jag få klipp så? De failade lite. En aning. Var det han som var här under då? Ja, det är han jag letar efter grejerna, men han hade nog inte så mycket där. Den ligger här borta, och det är taget. Nej, det var verkligen precis. Han är träffad 3 gånger. Ja, jag träffade han en gång. Ja, kan vi inte sätta Brider lite då? Jo, visst. Ja. Skjut den upp. Jag har lagt. Åh gud. Skjut den då. Kastet, kom igen. Nej, den... Den failar. Nej då, den kommer. Du kommer runt. Nej! Den var ju på! Nej, skjut den iväg den bara. Det kommer nu. Skjut runt. Nej, Jumbo försöker ta min lilla... Nej! Jag hoppar alldeles för tidigt. Okej. Skjut den till. Sträck han nu. Jumbo försöker ta min lilla rocket. Det går bara 2 på. Hey!
Jag var ju på! Ja, hejdå! Oh, nu är det bara att skicka nästa. Alltså, fan, det är ju så stora, så det är ju skitligt Rocket Guideron där. Här kommer den, Jumbo. Jumbo, kom hit! Men jag var ju på igen ju! Du hoppar för tidigt, va? Nej, jag hoppar ganska lagom. Man buggar bort den ganska lätt. Vad är det här? Nej, jag måste ju spara några raketer nu. Nej, jag kan spara fler med 22 stycken, eller ja, typ 10. Åh, jag kan hoppa på den här! Kan du det? Jag tror det kanske. Ja, nej, den sprängdes innan. Ja, jag måste ju få testa att ha ihjäl någon med den. Ja. Har du sett den nedanför berget? Skjut in mot tilten. Jag ska göra det. Innan Cassidy har ihjäl allihopa bara. Ja. Ja, den där har jag ju taggat. Det där är en. Han kanske inte launchbön. Ja. Ja, men jag glömde bort, var är han nu då? Nej, jag missade precis. En är taggad med den. Men jag är alldeles för långt ifrån. Jag vet inte ens vart de är. De är 300. En och upp. Kan ni inte lugna er lite? Jag vill ha dem. Det är en underhåll till den basen där nere. Ah, jag blir skjuten bakifrån typ. Hallå, i våran basställe. Kastig. Jag tar han, jag tar han. Han är nedanför berget ju. Ja, jag är död. Åh nej, jag kan inte hjälpa, jag är 2 HP. Där fick han, som var bakom mig. Ja, jag hann precis ner till den. Det är nog mer som steppar. Det är nog mer än dig. Och vi, ja, det är nog mer än du och jag i Jumbo. Nu undrar jag typ att lota då. Han är taggad med nu. Jag är uppe i vår boss, så är det en till. Jag står helt öppet. På mig. En. Är det en där uppe? Ja. Det är så inte 2 där uppe på det berget. Och att han tar den träffen. Ja. Alltså var jag uppe är död nu. Ja, bra. Jag har 1 HP. Jag har bara någon kilo. Vänta, jag måste bara se till så att den åker ner. Jag tror bara det är de kvar. Ja, men du, de försöker ta ner vår bas. Åh, nej. Jag skjuter på honom samtidigt så han blir lite försöktig. Jag ser inte var han är. Ja, där nere vid trappan. Han öppnade dörren åt mig. Nej, jag har en lanspär så jag skjuter på. Skjut sönder väggen, skjut sönder väggen. Ja, trädet i vägen. Så väggen är ner. Nej, det var nära. Jag träffade, jag taggade han 2 gånger. Jag kommer att ha launchpad. Ja, gör det. Jag har inga skott kvar nu. Men är han ensam där? Nej, det är han inte. Nej, jag kommer inte upp. Jag har inget material. Oh, det är 2 med mig. Ja, de öppnar dörrar. Jag behöver hjälp. Ni får klara er själva där uppe. Ja, Jumbo har 2 på sig. Jag har inget material, boys. Jag kommer inte upp. Jag är knockad en. Nej, jag måste ladda dem. Härligt. Det är bra, Victor. Jag tänkte att han är jättelåg, Victor. Ja. Nej, jag var siktlåplig så jag var lite rädd.